Ja, intresset för krim och spänningsromaner tycks aldrig ta slut. Det är en enormt stor läsekrets både i Sverige och svenska författare som blir översatta. En av dem som är väldigt populär är Kristina Olsson som jag har bjudit hit. Och din figur, får man väl kalla romanfigur, som heter Fredrika Bergman. Ja. Och nu är det så att hur gärna läsarna än vill så är det här sista. Jag är ju väldigt dålig på definitiva avskedsrätt. Okay. jag skrev i slutordet att det här är mest sannolikt den sista. Mm. Det är ju så att jag måste längta lika mycket som läsaren. Mm. Annars funkar det inte. Och när jag hade skrivit femte boken, Davids stjärna, så var jag ganska mätt länge. Jag skrev massa barnböcker, nya vuxenböcker. Men jag märkte ju, läsarna frågade, ja men det här är ju kul, men när kommer nästa Fredrika? Mm. Och då började jag känna själv, hon har inte fått ett värdigt avslut. Så jag måste tillbaka dit. Och med det föddes en längtan och iver. För det måste finnas. Det måste finnas, för mig i alla fall. Jag är inte så kylig så att jag kan sitta hemma och kalkulera att ja, det skulle ju vara bra om det kom en till. Det måste bli liksom känsla i boken. Så det här, för alla som har längtat, så är det nu syndafloder. Ja. Inte bara en flod, utan flera. Flera floder, ja. Som korsar varandra på ett intrikat sätt. Mm. Alltså det är ju så svårt att prata om en sån här bok, för man får inte förstöra, spoila. Nej, exakt. Men hur mycket får man berätta då? Vad är det hon... Man kan ju berätta om temat i boken, ja. Som är lite åt oförsonlighetshållet. Och det är på en lägre nivå. Fredrika ställs inför väldigt svåra personliga prövningar. Och det har hon svårt att försonas med. Men sen hon är rätt rationell person. Hon är väldigt rationell. Och hon, precis som alla vi här, känner till att det finns liv och det finns död. Och däremellan egentligen ingen gråzon. Och en för henne närstående person blir väldigt sjuk. Men sen är det på jobbet då, så halkar hon rakt in parallellt med att hon har det besvärligt hemma, så halkar hon in i en väldigt tung utredning. Där det också verkar finnas en rationell person bakom, en gärningsman de jagar. Som drivs också av oförsonlighet. Man pratar ju alltid om försoning och försonlighet, men ja. Oförsonlighet, hur skulle du definiera det? Jag skulle det som en bristvara hos de här personerna, att inte en avsaknad av kapacitet att kunna försonas. Med öden, är det en empatistörning, en känslomässig störning? Jag tror det har, hos den här gärningsmannen får det väl sägas att det har vuxit fram en empatistörning. Mm. För annars tror jag inte de här handlingarna är möjliga, vill jag tänka. Det låter läskigt. Det är läskigt, men det är också sorgligt. Jag sa det till min förläggare när jag skickade in manus, att det här är sorgligt. Och det är också fullt av kärlek i boken. Parallellt, så att det är inte bara svarta, det skulle vara en tråkig bok i så fall. Och vi kan ju inte berätta då hur det slutar här för Fredrika. Nej, det tycker Bergman, för nu är det nästan säkert att det blir sista. Precis. Men inte 100 låter det som. Inte 100. Men jag är usel på att stänga dörrar. Alltså det är som när jag köper kläder, de måste öppet köpa. Ja, men det vet man aldrig. Du har ofta beskrivit att du har roligt när du skriver, och att det där med skrivkramp, det känner du inte av, utan det flödar. Nej. Ja, det gör det. Mm. Och det fortsätter att flöda faktiskt. Det kommer barnböcker och det kommer vuxenböcker. Och jag ser liksom ingen anledning att inte bejaka det där. Mm. Alltså man är ju i sitt esse när man får göra det man tycker är roligt. Mm. Jag är det i alla fall. Och jag tror också att eftersom skrivandet alltid varit en lustdriven aktivitet, något som jag har gjort, kanske något annat varit tråkigt, så kan inte skrivande per definition plötsligt blir det som är tråkigt. Det skulle vara en väldigt konstig transition. Så att jag tror det är det som gör att skrivande är så enkelt för mig. För det är alltid det som jag har valt för att det är enkelt. Jag tänker, deckare har ju på ett sätt en form. För det måste ju, så är det. Liksom som ett pussel, på något sätt ett pussel. Även om det inte är en pusseldeckare så måste det ju ha någon slags slut som man definierar. Ja. Men barnböcker, tänker jag, de är ju minst lika populära. Dina Silverpojken, Glasbarnen ligger här. Stenänglar. Mysteriet på Hester Hill. Ja, där måste du ju kunna leva ut ännu mer över alla gränser. Ja, och det där var något som var så befriande när jag började skriva barnböcker. För jag får ofta höra om vuxenböckerna att ja, men hur sannolikt är det här? Mm. Och jag tänker, det är inte därför jag skriver den här berättelsen. Och barn säger ju inte så. Där kan jag skriva om spöken, tidsresor. De ifrågasätter inte på samma sätt, för allt är fortfarande möjligt. Och jag kan
jag har den där nerven väldigt tydligt i mig att det är kul att tänka att allt är möjligt. Och jag skulle önska att vuxna var... Alltså jag är väldigt rationell själv, men det är kul att vara lite gränslös just när man läser eller tittar på film. Det låter som du lever olika liv. Du kan leva ut de här olika sidorna av dig själv i olika... Ja, men det handlar ju just om... Alltså varför läser vi, varför tittar vi på film? Ja, men det är ju för någon slags tillfredsställelse i det. Och jag hämtar mest tillfredsställelse i de mer spektakulära berättelserna. Vad skulle du säga för de som inte har hittat fram till dina barnböcker? Vilka åldrar vänder du dig till ungefär? Primärt 9-12. Sen har jag ju sett att det liksom sladdar med både 7-8-åringar och 13-åringar som inte vill sluta läsa dem. Men där får man ju ha... Så är det inte med vuxenböckerna. När jag skriver syndafloder så tänker jag inte åh, 33-37 blir jag bra. Utan den är ju för alla som är vuxna, punkt. Men för barn med så olika förutsättningar att läsa och att det kommer med åldern, så får man ju ändå tänka på det när man skriver och konstruerar berättelsen. Astrid Lindgren var ju så noga med att hon behandlade barn som vuxna i bemärkelsen att hon tyckte inte att det fanns några problem som var för svåra för barn att ta till sig. Det var bara hur man berättade om det. Ja. Tänker du så också? Det tänker jag. Jag skrev ju en bok, den ligger inte, den heter Det magiska hjärtat, som kom ut i höstas. Mm. Och som på ett väldigt detaljerat sätt angriper döden egentligen. Mm. En flicka som väntar på ett hjärta och hennes kompis handlar berättelsen om. Och de ställs ju väldigt tydligt inför ett scenario där en av dem faktiskt kan försvinna. Och det bryter ju mot alla regler vi har uppställda för oss. Man dör när man är gammal, gärna jättegammal. Mm. Och allting därutöver är oacceptabelt. Så de gör listor på vad som är jobbigt med döden och hur löser man de här problemen. Och jag tänkte, det här hanterar barn ofta mycket bättre än vuxna i och för sig. För barn är ju så här, ja, man dör. De är ganska sakliga. Mm. Och sen när man blir äldre så får det här en väldig värdeladdning. Mm. Vad hände med dig när du skrev om det här då? Du är ju tvungen att... brottas med din egen död. Ja, precis. Och den finns ju där, vetskapen om att alla dör. Men precis som alla andra vuxna och barn så tänker man ju... Man tänker ju kring livets ändlighet. Mm. Och då gick jag till mig själv. Vad var rädslorna när jag var liten och vad är rädslorna nu? Eller funderingarna också. Och så tryckte jag in det här i boken. Och jag tror som Astrid Lindgren, det här fixar barn. Mm. Framförallt för att det här bakas in i en äventyrsberättelse. Så det är inte en tung filosofihistoria. För det skulle... Vad har du fått för reaktioner från barn? Barn har ju tagit till sig äventyret och de har tyckt att den är sorglig. Mm. Den slutar väldigt sorgligt. Sen har jag fått reaktioner från föräldrar som har skrivit. Antingen som varit väldigt glada att... Alltså, som har haft nytta av boken för att någon har varit sjuk i familjen eller så. Och sen de föräldrar som... Jag uppfattar brevet var väldigt civiliserat, men hon var nog lite upprörd som mamma och tyckte att det här var för närgånget för döden. Och så var lite öppet, hur tänker jag? Och då svarade jag ju på det, hur tänker jag? Och du tänker helt enkelt, ja, som du beskrev, ungefär som Astrid Lindgren, att det här måste man kunna prata om. Ja, och sen finns det mycket man inte kan säga, för att det märker jag bara i min bekantskapskrets när folk får barn och så, att döden får en helt annan värdeladdning. Mm. Och det blir väldigt svårt att diskutera. Jag kan inte säga till dig, jag uppfattar att du är lite nervös kring döden. Det går inte att sätta ord på. Mm. Så det gör man inte. Men just utifrån barnperspektivet så uppfattar jag att det kan de hantera. För du skriver ju väldigt mycket om död i de här berättelserna, ja, fast på ett ju... helt annat sätt. Du tänker på vuxenbild? Ja. Ja. Alltså när man skriver krim så blir det ju ond på död, ja, gärna. Precis. Inte alltid, men gärna. Men inte så mycket de här känslorna som du beskrev tidigare. Nej, precis. För det är inte riktigt det jag vill med den texten. Nej. Så. Sen reflekterar de ju kring döden i syndafloder, så kommer det in som ett tema assisterat självmord. Mm. Någon som väljer det. Och det är också ett sätt att diskutera döden. Nu brukar jag säga att jag skriver inte politik i mina böcker, så det här var någonting som flyter med. Mm. Ungefär som i Davidsstjärnor så flyter Israel-Palestina-konflikten bara med. Men visst är det lite märkligt att vi inte är bättre på att närma oss döden. Det är ju spännande också med ditt förflutna, för de som inte känner till det. Det har ju pratats mycket om det. Ja, det har det gjort. Jag har ju tidigare jobbat på Säpo, jag har jobbat med terrorfrågor och jag har jobbat i Bagdad. Så du har ett material att ösa ur?
Ja, det har jag inte för alltid hemligstämplat. Nej, jag vet, men du kan ju ändå använda det på ett annat sätt. Ja, och jag tror att i och för sig det jag kan om polishantverk har jag lärt mig på polisen, helt enkelt. Men det är ju så att jag skrev ju för att skriva mig bort. Men som en verklighetsflykt bara. Nu ska jag ha roligt, och då var det något annat jag gjorde. Jag har ju Säpo fanns ju med i Davids stjärna och Paradis offer. Det var lite kul. Då skrev jag in ett helt annat Säpo om det. Bara för att komma liksom loss från långt att... från ja, men därifrån. Precis. Så behöver vi inte diskutera vad som är hemligt, för det här är ju påhittat liksom. Du, jag har bett dig ta med och tipsa om andra böcker. Ja! Du gjorde det. De ligger där under. Ja. Du får berätta vad du har med dig. Men då berättar jag den här ordningen. Jag tar med Anne Franks dagbok. Ja, för den har ju påverkat dig jättemycket, jag har förstått. Den, framförallt när jag läste den som barn, så blev jag väldigt illa berörd. För jag vet att det förändrade liksom hela min... Eller upplyste snarare mig om hur groteskt orättvist livet kunde vara. Mm. Och sen hade jag ju inte förstått exakt det här med krig och fred. Inte andra världskrigets roll i vår nutidshistoria. Och jag tror jag läste den här när jag gick i trean första gången. Då var du liten. Ja, och då var den en omarbetad, ganska förenklad version för barn, har jag för mig. Den här är ju liksom the uncut version. Det visste inte jag. Jag läste det i förordet nu. Att när boken hittades och senare gavs till Anne Franks pappa, för han var den enda som överlevde, så läste han den 1947 och insåg att hon var väldigt detaljerad kring teman som man på den tiden inte pratade så frispråkigt kring, för att det här var ju en privat anteckningsbok. Och hon har sagt att om hon hade levt idag hade hon förmodligen blivit en stor författare. Hon är så duktig. Hon började skriva när hon är 13, och det är helt sensationellt vilken känsla hon har för att läsa av stämningar och återge dem. Och jag trodde det skulle vara enklare att läsa boken, eftersom jag vet hur den slutar. Det är det ju inte. Det är som en... Hon bygger ju upp såna sympatier för sig själv och sitt eget öde och sitt folks öde. Mm. Så när boken var slut så var jag helt knockad. Mm. Och den känns ju inte så lite aktuell idag heller. Den är värd att läsa om, men det är spännande. Här är liksom original... ingenting som är redigerat, låter det. Nej, ingenting som är redigerat. Hon funderar kring saker. När hon är 13 så skriver hon: jag skulle vilja ha mens. Det tror jag var borta i den första versionen, för man tyckte att det behövde man inte prata om när den kom ut 47. Men... Ja. Ja, den kan man verkligen rekommendera. Många människor borde läsa och läsa om. Ja, vi hinner lite snabbt en bok till. Det är så roligt. Ja. Vinterfolket är en... Jag sitter och tvekar. Kriminalhistoria, en spökhistoria. Det är inte en kriminalhistoria, vi säger en spökhistoria. Och när man tittar på den så får man lite känslan av att här är någon som tänkt att det här ska vara en litterär bok. Eller en, jag vet inte, jag missade först att det var en spökhistoria. Det är en spökhistoria, och anledningen till att jag gick in på kriminalelementet är att det finns ett försvinnande i grunden. Och vad kan man säga om författarinnan? Jag känner inte till henne sedan tidigare. Jennifer McMahon. McMahon, ja. Men fantastiskt duktig berättare. Och det var faktiskt så illa att jag vet till fem tvungen lägga den ifrån mig mitt i natten. För jag tänkte, det här ror jag inte i land, och sover inte jag. Och då är det en bra bok. Det är en bra bok, men fortfarande med ett... Alltså, det finns ett väldigt högt litterärt värde i den. Det är en jättefin gestaltning av en liten familj. Mamma och två flickor. Mamman försvinner. Parallellt så kör man en historia från 1908. När hela den här förbandelsen, skulle jag vilja kalla den, sätter igång. Och en annan flicka försvinner och hennes mamma hittas död under helt groteska omständigheter som jag inte tänker återge. Det låter som man blir sugen att veta vad som ska... Ja, men jag skulle tipsa om den här om dagen. Och så fick jag inte ur mig någonting. Det är en så himla bra bok. Bara läs den. Ja. Bra. Och så ska vi säga en gång till att Syndafloder heter din senaste. Ja, exakt. Som kanske blir den sista. I den serien. Precis. I den serien, Fredrika Bergman. Inte av dig, det förstår jag ju. Tack för att du kom hit. Välkommen tack tillbaka. Tack.